Ja, som ni såg så är jag tillbaka i Sydney nu och jag är färdig till Melbourne. Nu ska jag gå runt här, kanske finns några fina stränder och sånt. Update på mitt löparknä. Det känns lite bättre idag, men jag ska stretcha lite. Det är nog för att jag har gått med en tung rygga till och från alla hostels och sånt här som jag har fått tillbaka löparknät. Och så går jag ju hela dagarna. Det är det enda jag gör typ. Någon tjej som sa att det här var en kinder eller någonting? Kidrar? Rrrr. Någon söt sak. Who's that Pokemon? Jag som hade tänkt ta det lugnt idag. Nu verkar det bli mycket vandring igen. Träffade några, eller jag mötte några som hade sett valar längst bort på ön, så då måste jag ju ta mig dit. Men det ska ta en halvtimme att gå dit, så vi går igenom muren. Yep, it's the only way. En lagun. Där borde det vara en val, men den ser inte så stor ut. Borde vara mycket större. Man ser ju knappt valen här, men man ser lite i alla fall. Om man är så högt upp så att man ser att jorden är rund. Sån där som jag såg där borta, för det såg ut som en sån där fena. Så jag trodde det var en dolfin. Delfin. Nu är jag på The Quarantine Cemetery. För det är en av de som har haft smallpox och gula feber, och jag vet inte vad det var. De har bott här ute på ön och sen har de dött och hamnat här. Dåliga nyheter. Mitt minneskort som jag hade hela gårdagens video på pajat av någon anledning. Så allt är borta. Alla videor, alla foton. Men så här såg det ut där bara igår i alla fall. We will fade and be forgotten, like ashes washed away. Nu är jag tydligen i Chinatown. Min middag bestod av rätt som hette spicy chicken. Den var för jävligt spicy. Kunde knappt äta upp den. Can you leave this place with me? Become... Nu ska jag till något som heter Vivid Sydney. Och det verkar vara massa ljusshower och musik och kultur och saker. Sista kvällen ikväll, så att enligt israelen jag träffade så skulle det kanske vara som allra mest nu. Kanske fyrverkerier också. And
Ett bra avslut på min Sydney.